Allan, är du sugen på utflykt idag? Ja. Det blir kul. Kan du ge dig på? Kan jag riktigt på? Vad är på gång? Det är träning inför fotbollsmatchen som vi ska ha mot de blåa. Så det blir kul. Ja. Jag har precis börjat. Så. Ja, nu är vi igång. Ja, precis. Bra, high five! Yes! Där satt den! Första målet också! Jenny, hur gick det? Bra, jag fick till lagets första mål. Gjorde du det? Ja. Vi har det hur bra som helst, vi kan inte ha det bättre. Jaså? Nej. Vad har varit det bästa än så länge? Att jag fick bada igår. Det var det bästa? Ja, hittills. Hur är stämningen? Ja, hur är stämningen i laget? Du är nere i topp. Jan, vad hände? Ingen aning. Allting oförväntade saker händer. Det är vad som händer. Excuse me, what? Sheikh? Zayn? Mosk. Dit ska vi. Vad har varit det bästa idag, tycker du? Idag? Bussresan. Att man fick gå runt och kolla. Roligt att lära sig. Ja, det var en hel del idag. Och med den här värmen också. Nu är det lunch. Tackarna. Får se vad det blir för lunch. Jenny, tack för en jättebra dag. Ja.